Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video ska jag visa er ett nytt mönster. Och det är virkning vi ska ägna oss åt som vanligt nästan. Här har vi mönstret i ett jättefint hallonrött garn. Och det här ska inte föreställa något speciellt, utan jag har bara virkat som en provlapp för att demonstrera mönstret. Och jag ska be att få tillägga att det är nybörjarvänligt. Så om ni är ganska gröna så kommer det här ni att klara av det här också. Så först ska vi ta oss en titt på garnet då. Merino Mix Big heter det. Inte för att nystanet är speciellt stort, snarare tvärtom, ganska litet faktiskt. Fin hallonröd färg här som jag nämnde. Och det är merino ull 70% och 30% akryl. Och virknål / stickor som rekommenderas är storleken 6-7 mm. Och jag har tagit min 6 mm virknål till min hjälp här idag. Så jag ska börja med att virka en länga med luftmaskor som vanligt. Och nu spelar inte det någon så stor roll eftersom vi inte ska virka något speciellt, utan det är bara en provlapp. Men ni ska tänka på att det ska vara delbart med 4. Så jag har valt antalet 16 luftmaskor. Och sen ska jag dessutom ha 3 för höjden. Så nu hoppar jag över de 3 och går ner i den 4:e. Hämtar upp garn och gör en stolpe här i min första maska. Och direkt efter det så ska jag ha en stolpe till i samma hål. 2 stolpar alltså i samma hål. Sen kör jag 2 luftmaskor. Och sen går jag ner i nästa stolpe på en gång. Förlåt, nästa maska på en gång i raden under. Så jag hoppar inte över någonting. Och där ska jag göra 2 till stolpar i samma hål. Så nu har vi alltså 2 stolpar i samma hål. 2 luftmaskor. Och sen på en gång i nästa maska, 2 stolpar igen i samma ögla. Nu däremot hoppar jag över 2 maskor i raden under här. Hämtar upp garn och kör 2 stolpar på en gång där i samma rad igen, samma ögla igen. Virkar 2 luftmaskor, hämtar upp garn och gör 2 nya stolpar i nästa maska. Så varje gång jag gör det här så blir det liksom som en formation som ni kommer se sen. Så nästan som ett V, fast dubbelt då så att säga. Så varje V består liksom av, varje sida av V består av 2 stolpar istället för 1. Men det blir ändå en slags V-form. Så jag hoppar hela tiden över i raden under, emellan de här formationerna. Och sen har jag 2 luftmaskor upp till mellan de här stolparna då. Och nu börjar vi komma till slutet på raden här, och då förstår ni säkert också hur det kom sig att vi skulle ha ett antal som var delbart med 4, för det kommer nämligen bli jämnt här. Så varje formation är alltså 2 stolpar i samma hål, 2 luftmaskor, 2 stolpar i nästkommande maska. Och här får vi sluta då med, vi kan ju liksom inte sluta med ett V, för då blir det ju snäppt. Så vi slutar varje rad med en vanlig stolpe. Och det var också det som hände i början. Vi gjorde ju 3 maskor för höjden. Och det motsvarar då en stolpe och liksom en extra maska. Så på kanterna har vi liksom alltid en rak stolpe bara, för att det ska bli en rak kant. Okej, vi har då kommit till rad 2. Vi behöver 2 inför höjden då till nästa rad, så inte 3 utan 2. Det är då det som motsvarar höjden på en stolpe. Och om vi inspekterar rad 1 här så ser vi ju liksom att det blir som en liten spets, det är nästan vågigt. Det blir som en liten spets som går upp här där jag har gjort 2 maskor mellan varje 2 stolpar. Och det kommer vi ha hjälp här till i nästa rad. Så 2
vanliga luftmaskor för höjden. Vi vänder. Och sen ska vi sätta igång på en gång här. Så vi går ner i första hål här. Och gör våra två stolpar. Virkar två luft. Och sen går vi ner i samma hål. Så skillnaden nu är att den här, vi har ju liksom fått en hålighet i raden under. Och det är ju liksom där vi liksom har hoppat över. Så det är mitten på varje V skulle man kunna säga. Där vi har gjort de här två luftmaskorna. Så där gör vi nu alla våra stolpar. Så vi behöver liksom inte räkna antalet maskor, utan vi gör alla våra två stolpar. Och sen gör vi två luftmaskor och två stolpar igen. Allt i samma ögla så att säga. Och sen när vi gör vår nästa formation, då hoppar vi liksom bara vidare till nästa hål så att säga. Och det är det här, ni såg ju i början hur mönstret såg ut i sin helhet. Det är liksom det här då som bildar de här. Det blir nästan som runda hål. Ser nästan lite ut som mormors rutor. Fast det är inte riktigt rutor då. Så det blir nästan som ett... Ja, det blir väldigt håligt liksom. Och resten blir relativt kompakt. Så det enda hålet som blir hela tiden, det är ju liksom det här. Mellan de två stolparna så att säga. Så vi fortsätter på det här viset raden ut. Och glöm inte då att varje avslut, alltså varje gång vi kommer till slutet på en rad, så avslutar vi alltid med en vanlig stolpe. Och det är ju för att det ska bli en rak kant där. Två luftmaskor för höjden. Vi vänder och fortsätter som vanligt. Så varje formation gör vi i mitten på den formationen som är raden under så att säga. Så de här små formationerna hamnar liksom då lodrätt över varandra. Vilket ger ett väldigt harmoniskt resultat tycker jag. Och som ni ser så går det undan nu när jag har fått in snitsen så att säga. Och jag skulle nog också vilja säga att det här är ju ganska passande för nybörjare. Det som kan vara svårt i början, det är att liksom få det jämnt och snyggt. För att man måste hela tiden ha samma spänning i garnet. Och i ett sånt här projekt så spelar inte det riktigt någon roll. Eftersom det är liksom brokigt medan man virkar någonting med samma hela tiden. Säg att vi till exempel bara gör stolpar eller fasta maskor. Då behöver vi ju hela tiden använda samma spänning i garnet för att det liksom ska bli jämnt och snyggt. Men det behöver vi inte riktigt oroa oss för här. Så länge man kan göra stolpar så kan man alltså åstadkomma det här mönstret. Och resultatet är ändå ganska, det ser mer avancerat ut egentligen än vad det är. Så det kan ju vara lite kul att man faktiskt kan virka någonting som ser lite svårare ut. Trots att man är nybörjare. Så man behöver inte bara virka grytlappor i fasta maskor. Så där, nu har vi kommit en liten bit här. Tillräckligt långt för att jag ska kunna visa er här hur mönstret egentligen ser ut i sin helhet. Och nu ser ni ordentligt de här hålen som jag pratade om. Att det blir som runda hål liksom. Och det blir ett väldigt fint mönster. Det här är ett mönster som jag skulle kunna tänka mig passa till exempel en väska. Om ni tänker er en sån här virkad väska som har bambuhandtag. Jag känner att jag har sett såna med det här mönstret eller något liknande. Eller såklart en halsduk eller något liknande. Så det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Glöm inte att prenumerera och vi ses i nästa video.